Hej, jag heter Charlotte Kalla och jag har åkt på Salomon hela mitt liv. Idag tänkte jag presentera S-Lab Vitan. Jag tycker att passformen är hur skön som helst. Jag har aldrig åkt i en skönare pjäxa. Genom att kunna värma upp den och sen forma pjäxan efter min fot så får jag en grymt skön känsla. Och det är väldigt många timmar som jag ska tillbringa i de här pjäxorna. Så det är otroligt viktigt. Fötterna ska man ta hand om. Sen tycker jag att det är en pjäxa som är stabil. Det är viktigt för mig när jag ska åka klassiskt för att få ut rätta tekniken. Men den måste även vara flexibel och följsam så att jag har lätt att få fäste. Den är enkel att snöra. Det är ett plus. Snabbt att ta sig ut på träning. Sen är den grymt snygg tycker jag.